här har vi ett kompakt ljudsystem på 2000-watt-pikkamera där med. Vi kopplar till kameran till så att vi spelar skiten ur även våra större system. Otroligt hög ljudkvalitet, tillverkas av Citronic i England. Det är riktiga grejer och det kostar ingenting. Och spelar så inåt helvete bra. Subben går att dels så kan man stoppa på stativrullar. Sen kan man också trycka upp subben på golvet. Och det blir faktiskt ännu mer bortvis. Och den har den här öppningen här nere. Så att den går ut åt alla håll och använder även golvet då som... Nu kommer säkert att dista i mycket. Här finns det mic-line-on-kopplare så man kan till och med köra in två mickar rätt in i systemet. Det kan också vara bra om man har en smartphone som ger dålig signal. Kan man koppla på mic-in-gången istället. Och bas-elementet som sitter i är ohyggligt starkt. Det är en rejält bra upphäng. Vi ska se när det kommer till bas. Det pumpar ordentligt med luft. Någon gång när hon slutar sjunga kanske kommer till bas. Och sen är det basreflex runt hela... Det är fyra basreflex runt elementet. Så det använder samma koppling som man använder på riktigt bra bilbasar. Så att basen går in en tunnel rätt in och sen fyra tunnlar ut. Antagligen säkert i mikrofonen, för den här telefonen klarar nog inte den här bastrycket. Men jag kan säga att det känns i hela kroppen. Det är riktigt bra bastryck. Yes, yes. Och lådan är välbyggd. Det är en helt vibrationsfri låda. Byggd som en liten bunker. Och det är smart också med de här topparna. Som är byggda i formgjuten plast med ingjutet bärhandtag och så vidare. Smart kombination, de väger inte speciellt mycket. Och de går att bulta upp i taket, hänga upp. Det finns sådana hängfästen här bak till. Ja, och det går också att sätta upp dem på stativen naturligtvis. Ja. Och det är bra kvalitet på de här stativen också. Bra konstruktion, gummifötter, säkerhetsprut.
schyssta fötter under till på topparna. Ja, man kan lämna. Yes. Ja. Ett av våra absolut bästa ljussystem i den prisklassen. Och jag började lägga bara 60-40 kilo totalt. Så jag vill börja med.